Hej och välkomna till dagens sändning. Idag har vi med oss Goodbye Cancers Groups VD Peter Levin. Bolaget håller just nu på och genomför en företrädesemission och vi ska prata lite grann med Peter. Varmt välkommen hit Peter. Tack Kajsa, jättekul att vara här. Kan du börja med att lite snabbt beskriva vad ni gör? Väldigt kort. Vi är ett globalt företag. Vi agerar på en global marknad. Vi är ett teknologidrivet visualiseringsbolag. Och vi jobbar framförallt med fokus mot VFX och animation, visuella effekter och animation, speltrailers, digital humans, augmented reality eller AR, VR, virtual reality. Vi utvecklar också egna film- och tv-rättigheter respektive mobilspel. Det är den korta versionen. Spännande. Kan du berätta lite kort om dig själv och din bakgrund? Ja, jag har varit med några år, 30 år i spelindustrin framförallt. Jag har bland annat varit vd för Electronic Arts i Norden. Jag har också suttit i ett antal noterade och onoterade spelutvecklingsstudios. Jag har sedan de sista 10 åren intresserat mig speciellt då för VFX-animation som jag tror är den nästa intressanta industrin för Sverige efter spelindustrin. Mm. Och du grundade ju Goodbye Cancers 2014 och sen slogs ni ihop med Bublar. Kan du inte berätta lite grann om er utvecklingskurva? Absolut, nej, det är riktigt. Jag var med och grundade Goodbye Cancers Studios som då efter sammanslagning med Bublar Group i maj 2020 är den största delen av vår lilla koncern så att säga. Och det bolaget hade en egen historia. Vi drog igång 2014, 15, 16, 17 och sen 18 och 19 så hade vi lite utmaningar. Internationellt gick det väldigt bra. Vi byggde varumärke, vi investerade i vår teknologi och vi drog till oss väldigt mycket kompetenta människor. Och i maj så gick vi samman med Bublar av anledning att de hade AR och VR och mobilspelsutveckling och andra spännande aktiviteter. Mm. Och idag är ni Goodbye Cancers Group. Stämmer bra det. Och ni är ju verksamma inom tre olika affärsområden. Det är Visual Content and Brand, IP and Products och Games and Apps. Kan du berätta lite mer om de här och hur de skiljer sig åt? Absolut. Det gjorde vi i inledningen. Jag tog över som vd, eller jag fick erbjudandet från styrelsen och tog över i januari 2021. Under 2020 koncentrerade jag mig på Goodbye Cancers Studios. Men 2021 så fick jag uppdraget och då strukturerade vi om koncernen. Med tre stycken affärsområden, precis som du säger. Och en hel del andra saker som vi säkert återkommer lite längre fram. Visual Content and Brand, det är Goodbye Cancers Studios. Mm. Och det är den största verksamheten idag. Och det andra området, och där jobbar vi då som sagt med visuellt innehåll, VFX, animation, speltrailers och så vidare. Och vi har i det andra versionet IP and Products, IP Intellectual Properties. Mm. Där utvecklar vi film- och tv-rättigheter. Lite som en intäktsgenerator till Visual Content and Brand Studios. För vi vill se att vi kan ta fram egna film- och tv-rättigheter med stor mängd visuellt innehåll som vår studio kan producera. Men vi gör det i samarbete med stora internationella aktörer. Senast berättade vi om Spike Lee och Netflix. Det är det första stora projektet som vi har bakom oss. Eller vi har framför oss kan jag säga. Mm. Och sen i Products i övrigt så utvecklar vi AR och VR-produkter, skalbara produkter och licensintäkter. Så första området är konsultintäkter, andra området är skalbara intäkter av olika karaktärer. Och det tredje området är Games and Apps. Mm. Och det är där vi har mobilspelsutvecklingen. Bland annat Hello Kitty som vi ska prata om. Precis, bland annat Hello Kitty och det är det vi har valt att lägga ut nu. Så nu är vi en beställarorganisation till skillnad från tidigare 2020 då man hade en intern egen studio. Nu har vi lagt ut det här projektet på en partner. Mm. Tack. Om vi tar och tittar på siffrorna lite grann. Ni har ju nya uppsatta finansiella mål. Bland annat en försäljningstillväxt om 20% årligen och en liknande EBITDA-marginal. Vad är det som kommer driva den här lönsamheten och tillväxten? Ja, nej men det var ju en av de saker som den nya nykomponerade styrelsen och den nykomponerade ledningsgruppen. Vi har en helt ny ledningsgrupp från 2021 med 5 personer nu som jobbar väldigt tajt ihop. Och 2020-2024 som vi säger, tillväxten ska komma utifrån det faktum att studioverksamheten, konsultverksamheten, den släpper nu
pandemin släpper greppet om den på film- och tv-sidan. Mm. Så vi ser en fantastiska tillväxtmöjligheter där. Men vi ska lägga en sten i taget och växa med lönsamhet i ambitionen där. Men hela vår marknad då som vi opererar, film och tv, streamingbolagen, spelbolagen, de har ett oändligt behov av innehåll. Så den ena delen av tillväxten och lönsamheten då naturligtvis. I de två andra affärsområdena och med fokus då kanske på Hello Kitty. Det är klart att vi ska släppa Hello Kitty nu. Vi har en soft launch i Q2 och vi har stora förhoppningar på Hello Kitty. Och den kommer också driva lönsamhet och andra typer av intäkter. Mm. Samtidigt som det andra affärsområdet eller det IP in products har ungefär samma målsättningar i tidiga skeden. Så att det finns väldigt mycket att utveckla. På toppen av det så har vi ett kostnadsoptimeringsprogram och ett effektiviseringsprogram. Mm. Och det är väl stopp där. Mm. Ja, och inom affärsområdet Visual Content and Brand så fick ni ju häromdagen en order på 20 miljoner kronor för en välkänd dramaserie. Kan du berätta lite mer om den här ordern, Peter? Det gör jag gärna, och den är egentligen bara ett led i vad vi ser nu händer och som vi har jobbat mot under en längre tid. Och som begränsas lite grann under pandemitiden. Men vi har gått mot längre och större projekt. Det här är återkommande globala kunder till oss som ger oss förnyat förtroende. Och det här är ett exempel som vi naturligtvis hoppas få se fler utav framöver. Så större och längre projekt. Men mer än så får vi tyvärr inte säga. Vi skulle vilja berätta för hela världen vem kunden är och vilken tv-serie är. Men vi kan inte. Nej, vi nöjer oss med det där så länge. Och om vi pratar då om Hello Kitty, det är många som frågar om det här. Hur fortskrider arbetet? Ja, men vi har ju valt då att bli en beställarorganisation som jag sa tidigare. Och ett fåtal personer som jobbar med detta som har hög kompetens nu inom mobilspel och också marknadsföring av mobilspel. Vi har valt att jobba med Keyword Studios, deras studio Electric Square som är en Londonbaserad studio. En av de bästa aktörer, partners man kan tänka sig. Och utvecklingen går helt enligt plan, till och med lite bättre än plan. Men som sagt var, soft launch Q2 2022. Just det. Men stora lanseringen ligger kvar vid 2022. Under 2022. Så att det funkar ju så att du gör en soft launch. Just man det. Känner av marknaden på några få eller någon enskild marknad. Man rättar till de saker man tycker man behöver justera. Och sen så lanserar man spelet efter en tid. Avslutningsvis, Peter, till de investerare som är lite extra nyfikna på Kansas Group. Vad tycker du att de ska hålla utkik efter? Jag tycker att man ska hålla utkik på några saker. Ett, vi har en helt ny ledningsgrupp och jag vill framhålla hela ledningsgruppen. Men kanske framförallt Marcus Manninen som kommer hem till Sverige efter 22 år i vår industri och tar rodret på Goodbye Kansas Studio Group. Så han tar det största paketet där och har redan på 3 månader verkligen visat prov på vad han kan förvänta sig leverera in mot den verksamheten. Det är jättespännande. Så studioverksamheten per se nu när pandemin släpper upp och tillväxten där. Sen naturligtvis lansering av Hello Kitty. Det är inte minst viktigt. Vi har en potent styrelse som vi nu jobbar väldigt tätt ihop med. Så det är egentligen de sakerna. Ledning, ny sedan 2021. Styrelse som vi jobbar väldigt tätt ihop med. Vi har studioverksamheten som växer. Stora internationella marknader. Hello Kitty. Och att vi har kontroll på våra kostnader och effektivitet. Tack så jättemycket, Peter, för att du kom hit till studion idag. Tack så hemskt mycket.